Tjena! Jens här igen. Visst vet ni om att vi installerar det vi säljer? Rotrar, nätverk, tv på fot, på vägg. Inga problem, vi fixar det. Oj, tjena! Hej! Ja, hej! Alltså nu har jag stått och tittat på den här tvn och det är när jag känner liksom så här, jag skulle vilja ha den, men jag behöver få den uppsatt hemma. Ja. Så det skulle vara skönt att få hjälp. Ja, där. Absolut. Inga problem, vi fixar det. Men när kan ni komma och göra det? Nu! Hej! Nej men tjenare, hej! Är du redan här? Jo, ja, men här är klart. Va? Jo, men vi sa ju det. Är du seriös? Jag är seriös. Du går in och kikar då? Ja, ja, nej men gör det, absolut. Nej men du, tack! Ja men, inga problem, vi hörs. Ha det bra, hej då!